Ja, välkomna Dirtbag Diggers till garaget igen. Jag har varit lite trädgårdsarbete och sånt nu i helgen som gick. Jag är tvungen att fixa till hemmet lite grann. Det blir ju så när man kör en motorcykel att man skjuter och skjuter och skjuter på allting. För det är så himskans kul att köra en motorcykel. Det var någon tråd på en av de här plattformarna som handlade om jag kokar mina bromsar och det blir allt bara klydd med mina bromsar och vad ska jag göra och så vidare. Det var liksom mycket sånt där. Jag säger som så att ingenting är som original bromsklossar oavsett vad det än är. Jag som har kört Yamaha så här himskans länge vet att Yamahas bromsklossar är ruskigt bra och jag vet att Husqvarna också är ruskigt bra. Och det är ju så att man måste ha lite koll på läget och veta vad man ska köra på för bromsbelägg och så vidare. Så att vi kan väl vara överens om att original är riktigt bra. Det här med sinter och inte sinter, organiska belägg och så vidare. Vi kan väl säga som så här att kör du Stångebro mitt i sommaren när det är himskans varmt och det är himskans kul. På en helg och allting är frid och fröjd och det blir varmt. Då ska du inte ha några sintrade belägg. Det är då det skriker och gör en massa värme som går i bromsoljan och så kokar bromsoljan. Och sen så när den kokar så går den i sönder. Och så förlorar den här sin hydrauliska egenskaper. Och så har du ingen broms. Det blir bara plask i lådan med den. Och sen så har du ingen fotbroms längre. Då ska man ha organiska belägg. Man ska också ha skivor som är bra. Man ska inte ha skivor som är alldeles urgröpta i mitten. Utan se till så att du har bra skivor. Vissa förare föredrar vågade skivor. Som denna här. Andra förare vill ha helt släta skivor. Några vill ha upp till 4-5 mm skivor. Det finns några killar som gör skivor i något speciellt stål någonting. Annars kan man väl säga att originalskivor är ju riktigt bra. En slät skiva är ju också riktigt bra. Det är ju så. När det gäller bromsbeläggen så finns det ju sådana här original som detta här. Det här är ett Yamaha original och det kostar ju skjortan och lite till. Men då får man med det här bläcket här va, med ett metallbläck. Och emellan bromsbeläget och det här bläcket, så vi kan fokusera lite grann där, ligger det en fiberskiva. Och den fiberskivan är ju till för att inte överföra värmen. Det blir väldigt mycket värme när du bromsar. Och är man då en sån här bakbromsare. Jag använder ju bakbromsen väldigt mycket. Inte bara genom stalp utan uppförbackar och nerförbackar. Och sträcka kedjan och hålla tryck i hjulet nere i backen. Så att jag gör av med massa belägg. Då gäller det att ha bra bromsbelägg. Bra skivor. Och bra olja. Och då kan man ta till lite knep till. Förutom att man kör med bra belägg och har bra skiva, fiberplattor och de här skrikdelarna. Skrikplattor är det väl nästan på, eller det? Ja, metallplattor. Så kan man även borra hål i oket. Här är två stycken hål här, rakt igenom, rätt ner i oket. Det är ingenting som försämrar egenskaperna på oket. Däremot så åker det i kylvind rakt ner i hålet. Det här gjorde jag tidigare också, en gång i tiden. När jag hade väldigt mycket bromsbortfall. Då bromsade jag kanske ännu mer än jag gör nu. För då körde jag nog säkert fortare. Sen är det också viktigt att de här oken, att de flyter va. Att de verkligen rör sig så som det är tänkt att de ska göra va. Att du sätter fett inne i de här glidbussningarna. De här pinnarna. Och du kan ju tänka dig att nu ligger och kör ett bra pass och himlen är ljus och solen lyser och allting är så himskans kul. Det är ju kul.
Hur många gånger tror du det här vibrerar upp och ner och skakar ut allting? Och det är också sånt att har du nu ett ok där bak med bara en kolv som är ett flytande ok, så måste ju det här liksom kunna röra sig. Annars så bromsar du bara kanske på en pad och det är ju kass. Då får du ingen bromsverkan utan du får bara massa värme. Så att det är mycket att tänka på. Det här var väl något lite sådär för kvällen, va? Sen använder jag den här originalpinnen och skickar in den. Men den ligger jag bara dikt an, bara precis lite grann. Och sen har jag en, oj så, den försvann. Den kommer här igen. En liten stoppskruv här med en invändig insex. Med en liten plastdel här som nitar till. Istället för Yamahas original med bara ett spår i. Så att det är sådana här små grejer man kan göra. Se till så att det löper. Vill du bara hål? De här är 8 mm de hålen, så har jag gjort öppningen lite större för att liksom få lite mer skjuts in i genom luften. Det är ingenting som försämrar egenskaperna. Bra skiva. Den här är inte urgröp på något sätt. Så att, ja, men vi ses väl. Imorgon blir det Esleholm för mig. Jag hoppas att andra killarna också hänger med så vi kan få ljud i den här aeropipan igen. Och ha väldigt kul. Det blir mörker snabbt nu så att det blir lite hjälmljus också. Men vi kommer tillbaka. Vi hörs. Ciao.